kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar. Och snubbar som kan hyppa sig och så ladda om direkt på gammalt stak efter att det gått för dem. Och om den så är stor eller minimal till växten, skiter jag blankt i det hårdheten och styrkan som gör mig jävligt subkort och våt i hela fittan. Så lottande, svajande, halvfjång till bitar är inget för mig, men bajsa på dem är okej. Ska vara frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar. Och helst när de har vaknat och längtar att få pissa, ett sånt morgonstånd är guld för min mörna. Man börjar slicka, slicka runt en välfylld pung, sakta sen på stången och upp och ner och runt omkring, och ytterst lite lätt över själva skalkens topp. Sen in med hela stocken tills det säger stopp. Sen drar du den fram och tillbaks med dina läppar. Frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar. Är de som tränger in även hos skithåll som är små, stenhårda till skräck, de bara borrar sig långt in. Och med bara såna pittar som jag jämt håller på med, som håller i vått och som håller i torrt. Och ett råd är att titta där kukar brukar sitta, och ser du inget pulande så kläm lite lätt, och händer inget då så gå vidare och skit i den. Det ska vara frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar, frysta kukar. Har snubbar som kan huka sig och så ladda om direkt på gammal stake efter att det gått för dem.